Jag vet inte om ni är medvetna om det, men det pågår faktiskt nu ett storskaligt lagbrott i Sverige. För apropå lagar så finns det också en lag påpushat från EU att alla offentliga myndigheter ska dela sin data på ett bearbetningsbart sätt. Och i det ligger nyckeln. Och det här är ju som ni vet det nya guldet för innovation och utveckling. Då kommer jag fråga hur det går med den här lagen då, Mattias Axell. Ja. Du är från handlingar.se och teknisk chef där kan man säga. Mm. Ja, hur efterlevs lagen? Inte bra alls skulle jag säga. Vi har en minoritet på 51 myndigheter, kommuner och regioner som publicerar och tillgängliggör data. 51 stycken? Ja, av 623 stycken. Så det är en väldig minoritet som gör det på enligt nationella rekommendationer. Då. Vad blir sanktionen? Det finns inga sanktioner eller liksom några typer av konsekvenser för det. Förutom då samhälleliga såklart. Men bara om vi stannar vid det, en lag som det inte spelar någon roll man följer. Hur känns den för Idina? Hur låter det i dina öron? Ja, man kan ju jämföra med GDPR. Det blir ju lite mer handling om det finns någon typ av konsekvens för sitt agerande. Mm. Och jag tror att vi ser ju egentligen konsekvenser i samhället hela tiden av det här. Sanktionerna saknas ju, men att man inte hittar till hjärt- och lungräddare i tid eller att man inte låter att ambulanserna kommer fram i tid för att vägdata kanske inte är tillräckligt bra. Ja, för de samhälleliga konsekvenserna är ju ändå det som man kanske blir mest berörd av. Mm. Vad tycker du liksom ytterst står på spel här? Ja, men om vi tar temat för dagen med Future of Democracy, klimat och AI, alltså klimatfrågan. Vi skulle ju kunna jämföra koldioxidbudgetar till exempel så att kommuner kan snabba upp sina omställningsåtgärder otroligt mycket snabbare. Om det här fanns som öppna standarder definierat hur man ska publicera den datan. Och då ska man kunna hjälpa varandra rent konkret, väldigt snabbt. Och du var inne på vården som ett exempel. Ja, ta frågan om lediga öppettider i vården. Vart kan jag gå till läkaren? Jag har en akut tid. Bara en sån sak, att kunna hitta att 21 regioner samverkar kring en standard. Det har vi inte då. Du, om du jämför med andra länder då, vilket engagemang finns det där om du jämför med Sverige? Ja, om man tittar på EUs dataportal så kan man se att Sverige har 9000 datamängder ungefär. Och det är 0,5% av EUs totala mängd datamängder. Vi ligger inte i topp kan man säga. Det är Tyskland, Frankrike och Tjeckien som toppar listan. För det skorrar lite falskt. Vi talar så himla mycket om det här öppna datan, det nya guldet. Mm. Men i praktiken är det bara tomma ord. Ja, men det finns ändå liksom hopp i ljus i mörkret. Erik Slottner, då, civilminister med digitalisering på agendan, han har ju antagit International Open Data Charter, vilket är ett steg framåt. Att man ska jobba enligt vissa principer. Han kanske ska börja jobba hemma då, på regeringskansliet, eller? Ja, men det är ett enkelt beslut. Det tar typ 10 minuter att komma igång. För de följer inte heller lagen? Nej, det finns inte öppna data från regeringskansliet idag. Vad tänker du om det här? Vi har en lag, EU kommer sitt direktiv, vi anammar den här lagen, vi säger yes, öppen data, och så ser det ut så här. Men jag tror att det är för oss som alla här som är skattebetalare i Sverige, jag tror det liksom skapar en känsla av att men varför ska vi betala skatt, varför ska vi följa lagar om vi inte har våra myndigheter att göra det? Och där såklart alltså har vi ju problematiken att det finns också många lagar, många saker att efterleva. Kommunerna får större tryck på sig och regionerna får det. Och där kan ju informationshantering med mer proaktiv publicering av data vara en sån så att säga, tidsbesparare och möjliggöra det. Stort tack, Mattias. Tack så mycket.